15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Klart för startlopp 4. Uttagningslopp Drottning Silvias pokal. Och de 10 stona ur svängen, cirka 100 meter kvar till start. Och startbilen lämnar fältet. Det galopp direkt för 8, Cloud Busting. Här kommer en bit ut i banan. 6, Countess Face. 6, Countess Face. Som en enkel tar han om täten. Andra nummer 2, Global Election. Sedan i andra spår 5, Frida SO. Där finns på innen nummer 3, Run Queen Run. Ur den första svängen 6, Countess Face i täten. Första häst i andra spår en bit ner, nummer 5 Frida SO, upp till 500 meter. Kilometertiden är 12,7. I andra utvändigt en bit ner, 7 Naomi Bros. Där finns på innen som 4, 1 OFV Fantasy. I tredje utvändigt just nu nummer 10 Kinglet the Bird, där på innen 9 Kitty Hawk. Sist i fältet återfinns nummer 4, Dirty Sweet. 1300 meter från mål, 6 Countess Face i täten. Någon längd till 2 Global Election som är andra. Diskvalificerad nummer 1, OFV Fantasy, Mats E. Ljuse. 6 Countess Face, hon har varvat på 15,2 och har strax varvet till mål. Nu finns nummer 7, Naomi Bros som första häst i andra spår. I andra utvändigt då nummer 10, Kinglet Bird. Tredje ytter, 4 Dirty Sweet. Tredje invändigt för 3 Run Queen Run. Sedan 5 Frida SO. Avslutar gör alltjämt 9 Kitty Hawk. Ut på den sista bortre långsidan. Dryga 700 meter till mål. Ledning för 6 Countess Face. 6 Countess Face där framme som kommer till 1500 meter. Kilometertiden 15,6. Ska strax ge sig in i den sista kurvan. 7 Naomi Bros utvändigt. Andra utvändigt för 10 Kinglet Bird. Ryggledaren för 2 Global Election. Men just nu, där framme, 6 Countess Face. Galopp längden ner för nummer 3, Run Queen Run. 6 Countess Face. Längden till utvändiga 7 Naomi Bros där bakom 10 Kinglet Bird. Men 6 Countess Face leder klart när vi rinner för upplopp. Längder till godo på andra hästen som är 7 Naomi Bros där jagar nummer 10 Kinglet Bird. 6 Countess Face. 7 Naomi Bros närmar sig du även 10 Kinglet Bird. 6 Countess Face. 7 Naomi Bros upp och ut sedan sista biten. Countess Face. Diskvalificerad nummer 3. Adrian Collini tränar och kör. Segern i det fjärde loppet gick till Countess Face som nu har vunnit 6 av 12 i sin karriär. Hon har tjänat nästan 870 000 kronor. Hon tränas och körs av Adrian Colgini som håller till på Jägersro. Adrian är på ingång i restaurang Pegasus, en av de stora inom svensk travsport. Adrian Colgini, och vi välkomnar honom med varm applåd. Adrian Colgini! Countess Face alltså på startlinjen den 4 maj. Grattis! Tackar! Vad sa det här dig? Nej, hon var bra, men hon blev lite fundersam. 75 kvar, 175 kvar. Precis som hon tvekar till, hon funderar ganska mycket den här hästen. Och sen så, när hon får häst på utsidan igen så svarar hon. Så det är en tänkare, men hon har väldigt hög kapacitet. Hur ofta är det att hästarna tänker väldigt mycket? Ja, men de bra hästarna gör det.
De är väldigt medvetna om sin omgivning och vad de gör här och vad allting går ut på. Så man vill gärna ha dem åt det hållet, för då vet man att de är bra. Nu har det bara gått 2 försök, men vi kan ändå ställa frågan, för jag tror jag vet svaret. Vill du byta häst med någon i finalen? Jag vet inte, jag har inte kvalat in mina andra än. Vi får se. Stort grattis, Adrian. Tack så mycket. Genom varm applåd, Adrian Colgini som vinner med Countess Face.